Ting på den här. Nej, laga rost kanske. Laga rost. Hur länge har du haft den här då? Inte länge. Vad kan det vara? Lite drygt en månad? Det är inte länge. Nej. Men hur kommer det sig att du valde den här då? Böt bort en Vad sa du? jag böt bort en ful Cadillac mot. En ful Cadillac? Ja, Och, jag älskar björk. Så. ja, men en björk. Ja, jag har bara haft björk. Jag älskar björk. Men jag älskar ju också den här, vet du. Här är den. Var hittade du den här någonstans? Var köpte du den? Strängnäs. Strängnäs. Hade du tittat i någon biltidning eller hur gjorde du? Nej, brorsan skulle byta bort sin bil mot den, men det blev ingenting av det. Så köpte jag en Cadillac och ska böt bort den på en gång. Nej, grattis. Tack. Tack ska du ha.